svårt att ta bollen av Hammarby. Figueroa och stött inåt bakåt för Lallé som skjuter i mål. Så där kan man också göra. Lallé hittar maskan till vänster om Åkesson. Och Hammarby tar ledningen efter återigen ett fint anfall. Ett klassmål det här, Anders. Ja, riktigt fint mål. Tålmodigt anfallsspel här. Dahl är mycket lugn. Han väntar och väntar när han ska lägga passningen i precis rätt läge så att Figueroa kan göra fint på ett touch. Och, han kan släppa den där Lallé till, tror det var Casoteo som är bakom. Men vem klagar på det avslutet? Behärskat placerar in den i bortre krysset.